Oj! Hej! Spelar du in? Mm. Pressa där. Så ja. Jag måste filma. Hade det varit en kortare, det hade blivit mål. Phoebe ska lägga ut på sin brasilianska sida. Va? Brazilians.com. Vad var det? Vad var Brazilians? Brazilians.com. Nej, En blogg eller? nej, det är typ som Facebook. Ja, Fast det är Brasil. Ja. Så alla måste ha en rumpbild som profilbild. Jag känner hon som hon har en redskap. Hon är kär i honom utan att träffa honom. Hon är kär. Hon bara, jag så hon var deprimerad i en vecka. Slapp ju hon var så deprimerad. Sen plötsligt hon har skitlat på henne sen. Hon bara skickar smiley-gruppen. Bara en gång jag lovar att du inte får att säga. Åh, hur är det?